krävs väldigt mycket för att kunna vara en bra polis i dagens samhälle. Stresstålig, att man hanterar svåra situationer. Det krävs även att man är snabbtänkt. Att man är, som det heter, bra på att hålla många bollar i luften. Vi förväntas hantera väldigt mycket svåra situationer i vår arbetsvardag, och det är vi ju tränade att göra. Men det finns situationer som även vi tycker är jobbiga, självklart. Det kan vara svåra trafikolyckor, grova våldsbrott, att vi själva blir attackerade. När jag som yttre befäl befinner mig i en situation där jag tycker att den här situationen har varit jättesvår för mig, men även för mina kollegor, då kommer jag att prata med det vakthavande befälet. Och det är den personen som har det yttersta operativa ansvaret. Och säger att nu har vi den här situationen och jag tycker att vi behöver ha ett avlastningssamtal. Och då kommer jag även prata med vakthavande befäl och föreslå vilka personer jag tycker ska ingå. För jag har ju som yttre befäl bäst koll på vad folk har gjort, vad de har blivit satta att göra och hur de har reagerat. Och så för vi en dialog. Och sen kommer vakthavande befäl helt enkelt se till att vi tar ur tjänst de här människorna och att vi får prata igenom den här situationen i ett avlastningssamtal. Min uppgift som avlastningssamtalsledare är att se till att ingen går därifrån osedd. Jag måste liksom se till att snappa upp alla signaler, och finns det minsta lilla tvivel kring hur någon mår och hur någon har uppfattat den här situationen, då är det mitt ansvar att följa upp det. Previa hjälper till med den professionella hjälpen. Det händer ju att jag känner mig otillräcklig. Jag är ju inte utbildad på att ta hand om människor som mår dåligt, utan det är ju där Previa kommer in. Att om jag snappar upp att här är någon person som inte reagerar så som jag önskar, eller så som den personen kanske önskar, då är ju inte jag rätt man liksom att hjälpa den vidare med alla bitar. Previa har ju helt andra förutsättningar, helt andra resurser och utbildare att hjälpa till i de här frågorna.